Ah, vad synd att den lades av. Det var ingen kul. Men jag var på bröstenheten i alla fall. Tar ju prov på min knöl och bröste. Läkaren sa att det ser bra ut. Så det, men de tog ändå prov. Så. Det är mycket som händer. Och det, visst är det jobbigt och så ibland. Men det här är något jag vill. Det här är verkligen. Det är för min framtids skull. Jag hoppas verkligen att det fortsätter så här bra som det har gått. Och alla har svackor. Alla säger det och det står liksom så. Så är det. Nu ska jag vila lite. Titta lite på Simpsons. Sen ska jag fortsätta läsa. Sen ska jag gå och lägga mig. Ha det gott. Puss och kram. Hej.